Nu fortsätter etapp 2 och vi kommer att paddla från Älgå söderut på Femunden. Det blåser ganska mycket så vi kommer hålla oss närmare landskanten. När två fantastiska människor kommer fram och frågar, vill ni ha brus? Brus? Kall brus. Det vill vi. Stenstrumpor är inte så dumt när man ska gå i forsar eller gå där som är sist ut ur båten när vi alla andra har gått ur. Vi är längs Femunds älva och här är det superfin paddling. Vi stöter inte på en fors var 50 minut så vi måste gå reka och tråckla oss förbi, utan vi kan paddla på riktigt bra här. Det känns väldigt bra. Ja, vi paddlar genom Ögrundet på väg ut mot Sensjön och vidare ner. Efter Sensjön kommer vi få gå lite grann igen. Där blir det brant och strömt. Då blev det lite promenad igen. Jajamän. Södra änden av Sensjön har vi paddlat till från Snärta. Typ 19 kilometer. Och så blir det väl en 10-12 kilometer promenad här sen. Här är Trysil 11. Det är väldigt lågt vattenstånd. Stenar sticker upp överallt. Vilket gör att det är väldigt svårt att kunna paddla här länge vid Letaglass. Ja, den röa. Den röa. Den här bollen. Den kärringsjön.